Halloj, halloj där ute! Ja, förra veckan den 26 till den 29 september pågick bokmässan i centrala Göteborg. Ja, det lär vara Nordens största kulturevenemang med 800 utställare och 86 000 besökare under 4 intensiva dagar. Nu ska vi ta oss en vecka bakåt i tiden och få ett litet smakprov från bokmässan. I alla fall det jag ramlade på bland annat. Jag var ändå väldigt förtjust i pojkar. Men då tänkte jag, det är precis samma sak jag förälskade i Göteborg. Jag skulle kunna gå och liksom klappa på varenda port och tänka, åh, Göteborg. Och så är det fortfarande. I Sverige finns väldigt stora möjligheter överhuvudtaget att åtala människor vad som händer. Det som man inte kan göra, det är om det inte är straffbart i det landet, det är det man kallar för dubbel straffbarhet. Men när det gäller mord och sånt så finns det i princip i alla länder, så är det olagligt. Så att, det är inga problem att driva en svensk förundersökning. Jag kände att efter 18 år så höll David på att bli en symbol och ett räkneverk. Och 13 år blev 14 år och 14 år blev 15 år och 15 år blev 16 år. Och att någonstans så kände jag att, men vem var människan David Isak? Vem var personen av kött och blod? Hur var han som journalist? Hur var hans uppväxt? Vad gjorde han som barn? Hur var han som pappa? Jag kände att det behövde man veta för att också kunna solidarisera sig med honom. Ditt engagemang för äldre människors mat. Du har tagit fight med kommunstyrelser och berätta lite hur maten är på äldreboende. I vissa fall fantastisk. Det finns ju de som är, att det där har med intresse att göra. Tycker man det är roligt att laga mat, känner man att man har ett ansvar. Om du och jag går ut på en restaurang och vi inte är nöjda, då behöver vi aldrig gå dit igen. Nej. Då gör man inte. Nej, det gör vi inte. Men bor Nej. Man på ett äldreboende, antingen det är bra eller dåligt, du är tvungen att äta i alla fall. Och det där måste man tänka efter när man har det ansvaret. Men det är inte alla som gör det. Alltså jag har ju bilder som jag får hela tiden skickat till mig. Jag känner inte igen. Du kan aldrig se på bilden, vad är det för någonting? Det är förfärligt alltså, på vissa ställen. Du gjorde ju någon kupp där, någon politiker som fick smaka av och så hade du smugglat ner din egen mat igen. Ja, du är påläst alltså. Det var en direktsändning i TV4. Ja. Jag gjorde 2 rätter som jag satte in bland all den här hemska maten då. Och så sitter vi och pratar om detta då och så skulle vi smaka av maten och då säger jag att varför tar ni inte detta på allvar? Varför kan vi inte göra det här bättre för? Och då säger de så här till mig. Du Mannesfält, nu får du ta lugna ner dig, sa lite grann. För så dåligt som du tycker att det är det inte. Den rätten och den rätten tycker jag är helt fantastisk. Ja, men så här, det beror på att jag har lagat den och smugglat in den där, förstår du. Men det andra går inte att äta. Stackars människa, hon får ju ut och grät. Men så måste man göra. Ja, nej, men vad brukar jag säga? Så ska de tas. Well done. Framtidens mat, det här med insekter och skit, tänker jag då. Är du intresserad av sånt där? Nej, inte det minsta. Inte alls? Nej, inte det minsta. Det tycker jag inte om. Nej, jag gillar inte jag tycker om vacker mat, ja. Jag tycker om vällagad mat, jag tycker inte om tillkrånglad mat. Sebastian, berätta om den här boken, Mannerströms Berså. Det är en alldeles frasfärsk. Vad är det för bok? Vad har ni gjort? Ja, det skulle vara grejer som man gör på sommaren och tar hem gäster hemma i trädgården. Så det är allting från drinkar till desserter, olika tips. Det ska vara lätt att laga, man ska inte känna sig nervös, det här klarar inte jag av, utan allt det som är där smakar väldigt mycket och det blir väldigt lätt bra. När jag fick barn och slutade simma så ville jag liksom bjuda på den här känslan av min uppväxtplats. När det låter annorlunda, när man flyter och är tyngdlös och även liksom ljuden under ytan. Och den här fina världen som kan öppna sig. Nu är det väldigt mycket fantasi eftersom det är barnbok. Men så tycker jag att det kan vara. Jag tycker man kan uppleva saker som... Ja, men som inte... Man liksom... Alla sina sidor öppnas. Lilla frågan, yttrandefrihet. Ja, och det är ju den här impulsen som kommer, alltså att
Hur känns det? Bra? Jo, det är lite svettigt. Ja. Hur kom det sig att du skrev en bambok? Ja, alltså det är ju tack vare honom. Här vet ju den gröna dressen. För att han och jag brukar vara ute. Men är det en saga ni har pratat om på kvällarna eller sådär? Eller när ni har... Vi möter ju någon snigel och vi går ner till sjön och ser på en slända som landar på bryggan och sådär. Så jag tycker väl att Bo nästan skrev sig själv. Han säger lite små saker sådär och jag fyller i och så. Så viftar du lite där, hokus pokus, filiokus. Oh, det var bra, hoppa en gång till, perfekt. Nej, vänta, vänta! Du ska hoppa på det. Goodbye. Music lovers. Jag vill ju komma så nära karaktärerna som möjligt så att jag har till och med googlat upp ansikten på nätet och hittat som stämmer överens med hur jag ser dem och så har jag satt upp dem på min vägg. Det är ju lite som när du vet att jaga seriemördare och de har sina spår och grejer. Och då har jag varje karaktär så och så sätter jag upp lappar sådär, så att varje karaktärs historia, det finns ju ingen huvudperson som du nämnde, utan det är allas öden som sammanvävs. Och då har jag varje karaktärs resa, längtan och mål och vad som händer med dem parallellt då med den stora storyn. Och på det sättet så kan jag bygga dramat och få den läsaren att tro att det där ska hända och så woho, så händer det där och så ända fram till slutet. Det här, det finns också. Nästa kvinna till. Åh gud ja. Ja. Ska du jävla nästa kvinna till rakning? När du står väldigt nära ett problem så är det väldigt svårt att vara tydlig. Det brukar säga att grannen vet bättre om parten bredvid för att de ser det på distans. Medan de som är i problemet kommer det för nära och då blir det för stort. Så då började jag med det här med att man missar bussen. Jag blev jätteirriterad på den här busschauffören som till och med såg att jag sprang dit. Och så kan man stå och bara irritera sig, så regnar det också. Alltså det är helt typiskt, då kommer jag för sent till jobbet. Och så bara ältar jag det där. Istället för att den här stackars busschauffören kanske tänker nej vad synd, jag måste ju verkligen åka för jag har en tidtabell. Det är någonstans jag som är sen till bussen. Att det enkla i vardagen som vi glömmer bort att se att vi har. Den tycker jag är, det är så viktigt att kunna uppmärksamma det ibland. För att faktiskt känna så här, att vilket fantastiskt liv jag har och lägga fokus på det som gör mig gott istället för det som stjäl min energi.